Jag tror varje fredag kommer jag göra vlogs på svenska som ni kan lära er svenska. Och jag kan också practice svenska, för jag känner att jag kommer glömma bort hur att prata svenska. Så det här är som en liten project för mig. Så idag är jag ute på en hike. Jag gick runt klockan 7 och nu är hon 8. Och det här gör jag nästan varje morgon. Om jag går inte till en pilatesklass, då går jag på en hike. Eller går jag och går runt Silver Lake Reservoir. För jag vet inte, jag har så mycket ångest att jag måste flytta på kroppen. Annars så känns det som att jag har för mycket energi i kroppen. Och det går inte. Så det här gör jag varje morgon. Det är också lättare att vlogga på svenska, för ingen förstår vad jag säger. Och det är ganska pinsamt att vara ute i public och hålla på och göra massa content. Så okej. Ja, men jag älskar den här trail för the view liksom. Det här är Laurel Canyon. Så det är inte som Hollywood Hills, men jag tycker det är finare. Och jag har på mina tåskor. De här faktiskt gör sig lättare. Och hej. För det känns som jag kan grip marken med fötterna. Så snubblar inte så lätt. Du vet när en vill att man ska titta på dem så jävla mycket. Han håller på. Så fint. Himlen. Det är så mycket smag. Men det är fortfarande fint. Bästa. Hur säger man? Way. Det här är, jag vet inte ens om man kan säga det här, the best way to starta din dag. Bästa vägen att starta dagen. Och jag har inte spytt. Bästa vägen att starta dagen. Okej, nu kör vi hem och vi ska ha frukost och vi ska se min bebis. Så nu är vi hemma och då är det dags att göra håret. Jag har duschat, tvättat håret. Och nu ska jag bara blåsa håret och ja. Okej. Det ser ut som Betty Boop. Jag älskar den här haircut, frissan. Jag älskar den här frissan. Jag vet inte, jag har alltid haft kort hår och det, vet inte, det är bara lättare för mig att ta hand om mitt hår när det är kortare. Så okej, men nu ska jag äta frukost och det här är vad jag äter idag. Såklart har vi lite knäckebröd, sesame knäckebröd. Den här är gluten free. Och så har vi parmesan crisps, men de här har som pumpkin seeds och peppar och sunflower seeds, chicken, kyckling jerky och choklad och peanut butter protein bar. För jag försöker att äta lite protein dense så jag kan få mer av muskel. Så det är därför jag äter som en fågel. Mm, och lite vatten såklart. Wow, så fint. Så det här är kyckling. Och ni menar det är bättre för er än att äta, vad är det vanligt, beef eller pork? Så jag kan inte ens säga basic ass words, så jag måste practice. Det här är ju nästan som en liten mini charcuterie. När jag äter den här knäckebröd så tänker jag bara på dagis när jag bodde i Borås. Dagen som jag gick till hette Götagården. Jag undrar om han fortfarande är det. Jag gick till Götagården och vi åt alltid knäckebröd på morgonen med korv och mjukost eller smör. Och ja, det var mitt liv. Okej, så nu så ska vi gå och köpa lite godis på Sockerbit. Och Sockerbit är en av de enda svenska godisaffärerna i Amerika. Och vi har en här i Los Angeles vid The Grove. Så det här är vad jag köper med godis. Vi ska se hur mycket godis som är här inne, för jag pratade med mamma igår och hon sa att
allt är så sold out. Like, de har svårt för att få... Och även göra bubs för svenska människor i Sverige som bor i Sverige. Så de har inte haft shipments av bubs. Men vi ska se vad de har in stock. Snyggaste briller också. Jag fick de här från Dita Eyewear. Det är ett japanskt eyewear brand. Jag tror det skulle vara italienskt för Dita. Dita Dolce Vita Dita. Men nope. Här har de mera Pilates. Och så här har de också Nicki Minaj. Hon hade hennes konsert här förra veckan. Min kompis gick. Det här är en av de like mest så vart jag går nu är en jättepopulär område, I guess, det där det heter. Det heter The Grove, det är som ett mål. Och alla går dit, de har en bio, de har Cheesecake Factory, de har like Nordstrom, allt det där. Och så har vi en nattklubb. Men om du ska komma och hälsa på LA, då tror jag att du ska säkert hälsa på The Grove en eller två gånger när du är här. Så är det en som sitter och rökar. Men det jag säger, jag älskar att vlogga på svenska för då kan ingen förstå vad jag säger. Men tänk om jag sitter här och snackar skit om en som pratar faktiskt svenska. För det finns jättemånga svenskar som bor, eller alltid här, ja, bor här i LA. Så jag kanske får vara lite försiktig med vad jag säger. Okej, det är hemma. Det kostar nästan $100. Okej, nu är vi på lekplatsen. Ja, vi är på lekplatsen och vi äter lite chickpea puffs. Så jag åt skitmycket godis och sen så somnade jag. Så jag ska göra en video, eller menar, jag ska filma när jag kommer hem vad jag köpte på Sockerbit. Men nu är vi på parken. Och vi älskar den här lekplatsen, den är jättefint. Och det är inga pedofiler som bor här borta. Och han har hans Cheeto här. Soggy toddler Cheeto. Mm-hmm. Mina favoritskor. Alla tycker de är helt like ridiculous, men de är skitsköna. Och jag kan balansera jättebra, som jag sa innan i morse. Du är så stor. Har du blad? Är det blad? Har du ett blad? Vad ska du göra med bladet? Han är en liten minion, så vi köpte minion puffs för han. För det är ju, det är bara rätt att köpa minion puffs för minionbarnet. Och det här är liksom bästa jävla burrito i LA. För de gör deras fiskburrito med red snapper. Som jag har aldrig haft på någon annan mexikansk restaurang, så väldigt speciell. Okej, nu är vi hemma, nu äter jag middag. Jag har gjort en pastasallad. Jag gjorde den kanske tre dagar sedan. Så jag äter den nästan hela veckan. Jag äter det här varje vecka faktiskt. För det är lätt. Och man lägger det bara i kylskåpen och sen så tar man under sig äterna. Mm-hmm. Och min favoritdricka. Det är fetaost, olives och oliver, olives och olive oil och massa kryddor och en napp. Okej, här är godis som jag köpte idag på Sockerbit. Jag ska inte äta det här allt. Ikväll ska jag visa er vad jag har. Lite lösgodis och sen så har vi bilar. Lakris, djungelbråd, curry. Vi äter kanske imorgon, men det var ganska mycket. Det kostade $70. $70. Så det här var inte billigt, men det kommer vara kanske en månad. Vi får hoppas, men det här var min första vlogg på svenska och jag hoppas att ni tyckte om det. Och det kommer bli mera.